Vad jag fokuserar i den här texten är det, vad jag ser som en evigt svår fråga. Och jag vill föra fram den för att vi pratar väldigt mycket i kring AI och reglering, och mycket av samtalet pågår i termer av etik. Vi pratar, jag vet inte om ni läser om IEEE och så där. Det är mycket liksom diskussioner om hur man ska ha ethical guidelines för AI. Till exempel Fredrik, min projektkollega i Vinnova-projektet, om ni var här på förra sessionen, sitter ju i en sån beredande organ för kommissionen och ska föreslå guidelines. Liksom. Där befinner vi oss väldigt mycket nu. Och där fokuserar jag också det och kan konstatera att schyssthet, eller man ska säga, nu stavar jag det lite på ett tuggummi-sätt för jag tycker det är roligt, men schyssthet har ju egentligen, om man tänker det som man stavade för, schyste med j, just det, så har man en tydlig sån latinsk koppling, ius, juridik, justice. Och då är vi inne i någon slags idé om att okej, rättvisefrågor är ju något vi har brottats med i alla samhällen. Vi har liksom lagstiftning som är 4000 år gammal, som man har hittat på gamla stentavlor. Vi har romersk rätt som finns i vår rättsordning idag. Pacta sunt servanda, avtal ska hållas. Det är liksom ting vi brottas med i alla tider. Och delar av brottningsmatchen har med nya teknikinnovationer att göra. Som boktryckarkonsten. Kunskap blev mer en allmän produkt. Folk börjar ställa krav på att det ska vara demokratiska stater snarare än feodala, som driver på och ändrar liksom. Och så har vi Montesquieu 1700-tal, vi har Nietzsche 100 år senare. Alla pratar om rättvisefrågor, och det är liksom inget som vi löser med en ny rapport enkelt så. Utan jag vill bara fokusera, vad ska man säga, dra strecket under att det är någonting som vi måste ägna väldigt mycket åt. Och från min, och då är jag, för att säga, jag jobbar för ett universitet som en forskare, jurist, rättssociolog, så jobbar jag för en tankesmedja som heter Forest. För mig som rättssociolog, law and society-forskare, så är även rättvisefrågor en slags empirisk sociala normerfråga. Det vill säga, vad känner vi rätt och fel? Så väldigt informell juridik eller informell rättvisekänsla är väldigt viktigt här också, tänker jag. Så då har man en väldigt bred definition av schyssthet som jag fokuserar i detta. Och varför gör det nu också? Jo, för jag vill också föra fram den här vardagspoängen. Det är lätt att prata om the trolley problem eller autonoma bilar. Ska de välja gamla eller barn de kör på? Där är vi inte riktigt praktiskt ännu. Men däremot när hur vi kureras i sociala medier. Vilka nyheter ska synas för oss? Om vi klickar på bilder, ska det vara mer bilder i vårt flöde? Hur Twitter funkar, Facebook funkar? Eller den hemsida Niklas Lundblad jobbar för, som han sa. Som har 7 produkter med över 1 miljard användare. Eller Facebook som har 2,2 miljarder någonting. Där är ju själva idén personalisering, individualisering. Det vore inte bra. Det vore inte lika bra. Facebook vore värdelöst om det inte var relevant för just mig. Liksom. Men med det följer också en superskalbarhet i att bedöma vad som ska finnas där. Och vilken relevans som ska göras för just var och en. Liksom. Så den vardagligheten i AI gör detta jätterelevant. Sen pratar vi såklart om, jag tittar på Marx nu, den kommunala kontexten. Där är diskussionen igång. Men man kan också titta på finansiell sektor såklart. Musikrekommendationer, kanske inte så allvarligt om det går fel. Cancerdiagnostik, börjar titta på sånt här. Mycket mer allvarligt om det går fel. Tegmark pratar om vapensystem. Extremt allvarligt om det går fel. Så att det är vardag i många av de här applikationerna. Därför måste vi också in och borra i liksom schyssthet och lagstiftningsfrågorna. Knepigheten dock. Jag har bara 3 slides. Jag tänker jag ska hålla det väldigt kort och enkelt mina få minuter här. Hur väljer man normer då? Det kanske låter enkelt. Kanske i en väldigt dogmatisk rättslig figur tänker man att det finns ju lagar. Men om man tänker sig mer hur man modererar ett flöde. Tänk Facebook. De har ju användare från världens alla hörn och nästan alla jurisdiktioner. Då ska man ha lagstiftningar som kan vara över 100 olika nationella, och man kan ha kulturella kontexter, åldrar, ras, kön, etniciteter, religioner. Alla med olika förhållningssätt till vad som är rätt och fel. Och ibland direkt motstridigt. Så att vissa kanske hatar den andra gruppen. Vissa tycker att den andra gruppen är helt fel. Homosexualitet kan vara olagligt i ett land. Belagt med dödsstraff för vissa länder. Och samtidigt så har man en plattform som ska navigera i sin schyssthetsbedömning över alla de här.
Det är inte en community, även om det beskrivs så ibland. Det är jättemånga communities. Det är jättemånga olika schyssthetsnormer överallt. Liksom. Vilket gör det uppgiften egentligen omöjlig, men samtidigt extremt välbehövlig. Det blir som en evig kamp. Man måste göra den och måste fila på det hela tiden. Men det finns förmodligen ingen generell hållbar liksom, position. Samtidigt som man behöver den. Tänk sociala medier. Allt som alla postar. Vi har haft IS-diskussioner. De postar liksom halshuggningar. Det finns där också. Det finns alla typer av nakenhet. Och så kulturellt tycker man några är okej. Okay, och kulturellt tycker man andra inte är okej. Okay. Typ amningsstrider. Vilken typ av amningsbilder bör få vara med på Facebook? Det har varit protestmarscher kring de frågorna. Vilket är en sån normativ knepighetsfråga. Liksom. Och Facebook försöker... Ah, nej. Det här är väl okej, här drar vi gränsen. Så här gamla får barnen vara, så här mycket bröst får synas. Eller inte, du vet. Det är ju en slags automatiserad normativitet. Och de brottas ju med den frågan, och samtidigt som den behövs så kommer de alltid göra folk missnöjda och några nöjda. Liksom. Men vi behöver den. Jag tänker att det är en del av den här normativiteten. Skalbarheten ska ju nämnas då. Jag tänker... Knepigheten ligger ju i, eller nyttan och knepigheten ligger i skalbarhet. Nyttan ligger i att man kanske har få personer som kan hantera processer som i ja, plattformarnas roll handlar om miljarder människor. Och utmaningen ligger att man ska automatisera normativa bedömningar. Det vill säga att man ska lära upp mjukvara att fatta vad som är okej och inte okej. På en skala vi aldrig liksom tidigare sett. Det är ju en slags... nyhet skulle jag säga den här tekniska revolutionen gentemot tidigare. Det vill säga att det finns en slags skalbarhet och en slags agens. Tingen måste liksom skolas upp i någonting. Och därmed finns det också en slags konservativitet i maskininlärningen skulle jag kalla det. Så att den är alltid beroende av något material att träna på. Och om det materialet är knepigt, ja, då blir det knepiga utfall. Om man har, liksom, tränar vi på 70-talsdata, då kommer vi få motsvarigheten till liksom, Disco Inferno och utsvängda jeans. Maskininlärning, om du förstår vad jag menar. Så att det är hela tiden beroende på den kontexten, och den kontexten är knepig. Vilket leder mig till min sista punkt, nämligen det är lite som Jonas var inne på, det vill säga den här typen av uppskalade autonoma processer blottlägger saker i mänsklighetens kulturer som vi kanske inte alltid är stolta över. Det vill säga den visar upp saker som är skevheten i hos oss. Då tänker jag det, tänker en lite mer en sociologisk, och en applåd för den sociologerna behövs här. Vi behöver chief sociologist på företag också. Men i vart fall, om man tänker sig att samhället har kultur och är strukturellt ordnat, då visar autonoma processer att här finns det bias. Då är det inte nödvändigtvis inkodad bias, utan det är upptränad bias. Det vill säga att vi är som samhälle ojämställda, ojämlika, ibland rasister, ibland nazister, ibland hatar varandra av alla möjliga skäl. Liksom. Så att autonoma processer kan blottlägga det. Några av skandalerna vi ser när vi läser om liksom, AI har gjort det här, då är det vi ser. Det vill säga, Microsoft testade en bot 2 år sedan. Folk ägnade väldigt mycket kraft åt att förstöra botten, eller spela botten, säga repeat this, och så nazister är bra, bla bla bla. Men samtidigt så blev det ju som en slags kulturell kontext som den lärde sig av. Vilket säger någonting om ja, intresset av de som ville spela den. Men också det andra fall är sådär automatiserad jobbreklam, som några forskare då visade att ja, den skickar ut de högavlönade jobben till män, mer så. Och de lågavlönade jobben mer till kvinnor. Eller en bilddatabas som några forskare visade, ofta visade kvinnor i köket och män ute vid sport. Då är det så här, ja det finns en bias i samhället, det är svårt att hantera. Men den här frågan säger också, den biasen, om den är deskriptivt korrekt, så är det är så i samhället. Så blir det en rätt knepig fråga att säga, ska man bara reproducera det som är skevt? Vilket ansvar har man då om man bygger en sökmotor eller någonting bildigenkänningsrelaterat? När man reproducerar, då får man en slags agens i det. Och at worst så förstärker man det rent av. Så man bidrar till ännu mer skevhet. Men klart, män ska ha högre lön. Och prova sök på CEO. Så får ni också en väldigt biased bild av vilka som är CEOs. Men den har ju en deskriptiv bäring också. Det är ju skevt i samhället. Så då blir den frågan, men om man vill motverka det då? När ska den
normativiteten in i designprocessen. När ska man säga att vi kodar så att vi motverkar det här? För det är likaledes svårt. Då måste man ha goda idéer om vad som är en balanserad approach. I vissa fall kanske enkelt, i många fall jättesvårt. Så det är väl en huvudpoäng här, en avslutningspoäng för mig. Att normativitet, knepigt. Vi kan lära oss av allt det som rättsordningar och stater brottas med. Det vill säga okay, att man sätter upp guidelines, lagstiftning. Men den måste hela tiden prövas mot alla fall, alltså praxis. Man måste ta ställning till processen väldigt mycket också. Det vill säga, hur överklagar man det? Får man klaga och får man överklaga? Vem ska döma? Allt det här som rättssystem jobbar med. Det blir för mig naturligt att också liksom återinföra i AI-utvecklingens värld. Det går inte bara att säga 7 guidelines, så här ska vi förhålla oss. Utan det kommer vara avgörs i detaljer och process väldigt mycket. Tack för mig.